hans mamma är sambo med Sven som pluggar på universitetet. Sven han var tidigare Gittans vän, om det är så att vi inte vet det. Gittan och Sven har en unge ihop, så de har fått delat vårdnad. Men hon är kär i Ahmed, en etiop, ja så är den saken ordnad. Ahmed är gift men till Gittan han går, det händer varenda måndag kväll. Hans hustru Gunilla, hon fäller en tår och söker sin tröst hos denne Kjell. Kjell han är frånskild och han har ett barn, men inte någon omgänges rätt. För hans förra sambo och den nya karl vill ha det på detta sätt. Hon heter Karina och han heter Knut, de pluggar på universitetet. Hon heter Karina och han heter Knut, de pluggar på universitet. Men nu så har faktiskt Karina gjort slut, hon föredrog promiskuitet. Så Karina har flytt till ett kollektiv som pluggar på universitetet. Och barnpsykologer ska alla bli, för kollektivet är målmedvetet. Karina har nu 14 ungar minsann, med Johan och Per och Sven och Peter. Med Gunsan och Simon, med Rut och Susanne och med Jenny och allt vad de heter. Jenny har sex med en snygg doktorand, och då brukar hon kalla honom Nalle. Men Nalle han vänstrar med Lennart ibland, och det är Lennart som är pappa till Kalle.